Ja, precis. Och min titel är alltså faktaredaktör på Dagens Nyheter. Jag brukar beskriva det som att jag gör diverse saker på Dagens Nyheter. Men jag jobbar framförallt mycket med internet, sociala medier, desinformation och så vidare. Och jag har lite ont om tid egentligen, så jag tänkte bara köra på direkt. Men jag ska även försöka se till att det blir lite frågor i slutet, eller snarare tid för frågor om man ska säga så. Man ska inte tro att man ska få frågor bara sådär, så att säga. Så jag tänkte bara börja med att visa hur jag som journalist gör när jag kommer över texter på nätet som jag vill granska och kolla, är det här sant? Vart kommer det här ifrån? Vad kan man säga om den här texten? Och jag brukar sammanfatta lite så här, om man ska skapa ett fiktivt scenario, som att en kompis tipsar om en artikel på nätet. Men det kan också förstås vara ett videoklipp egentligen. Det kan vara ett inlägg på Facebook eller Instagram. Det kan vara i princip det mesta audiovisuella textcontentet man kan föreställa sig, helt enkelt. Och jag brukar börja med att tyvärr säga det väldigt uppenbara som ändå ofta förglöms, nämligen att läsa hela artikeln eller liknande. Man märker ju ofta att det görs olika tester, även vissa tidningar gör att de lägger upp en artikel med en kontroversiell rubrik för att se, läser folk faktiskt innehållet i den här artikeln. För några år sedan till exempel så blev ett inlägg som påstods att den judiska miljardären George Soros hade dött. Och massor med framförallt högerextrema delade den här artikeln och skrev liksom, yes, äntligen är han död. Nu kan vi liksom fira, nu är liksom ondskan i världen död. Men scrollar man ner den här artikeln och faktiskt läste vad som stod, så stod det liksom längst ner i artikeln. Den här artikeln är ett påhitt, jag bara ser hur många som delar den här ungefär. Så många glömmer helt enkelt att läsa hela artikeln, och det tror jag vi alla någon gång har varit och gjort oss skyldiga till. Men jag brukar ofta likna det här med journalistisk text och liksom hur medievärlden i praktiken ser ut med viskleken. Nämligen, det är väldigt få journalister och framförallt mediehus som kan vara på plats överallt. Ofta till exempel så använder man ju sig av andra medier som källor, men jag kallar det rewrite som vi säger i branschen, eller write som har ju varit så här extra high liksom. Och det gör vi ju hela tiden på Dagens Nyheter till exempel. Vi har ju en del korrespondenter, men i många länder har vi aldrig personer på plats. Vi saknar kanske lokalkännedomen och man får helt enkelt använda sig av andra källor. Problemet som ofta uppstår här när det är ont om tid och vi journalister ska arbeta är att det inte alltid är grundkällan som används. Och det är heller inte alltid grundkällan som man som läsare tittar på. Så jag brukar alltid försöka säga det här att försök alltid komma till grundkällan. Nästan alla journalistiska texter hänvisar till var innehållet kommer ifrån på något sätt. Och ibland går det tyvärr i väldigt många steg. Men målet är alltid att hitta ursprungstexten. Ett typiskt exempel för några år sedan var att Expressen publicerade en viral artikel som handlade om en japansk man som hade krossats till döds av sin porrsamling. Jättekul tyckte läsarna. Oj, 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 de där japanerna var ungefär det som budskapet som delades på sociala medier. Det Expressen hade gjort, det var att de hade utgått från en artikel i en brittisk tidning som i sin tur hade utgått från en artikel i en engelskspråkig japansk tidning som i sin tur hade utgått från en japanskspråkig artikel i en japansk tidning. Det var flera steg och som ni vet med viskleken så försvinner ju nästan alltid lite information för varje steg som går. Och i det här fallet så försvann detaljen att mannen inte hade krossats i döds av en porrsamling, utan nyheten handlade ursprungligen om att en extremt stor porrsamling hade hittats hemma hos en man som avlidit.
inte lika spännande kanske och inte lika mycket kul att spela på nidbilder av japaner så att säga. Och det här märker, ser man hela tiden i media, tyvärr. Väldigt, man ser det framförallt inom nöjesjournalistiken. Det är väldigt vanligt att Expressen och Aftonbladet framförallt skriver artiklar utifrån vad en kändis har sagt i en podd enligt en annan tidning. Det blir liksom så här, jag ser ofta när säger Bianca Ingrosso i sin podd enligt Svensk Damtidning. Man liksom går liksom flera steg. Och det är både förvirrande för läsaren, men skapar också liksom svårigheter för en att liksom verifiera vad är kontexten, vad sägs, vad görs. Liksom. Det är en problematik så att säga. Och jag kan visa här, tänkte jag, lite hur jag brukar göra i praktiken bara kring det här. Det är ju förstås ganska basic och många av er kan säkert mycket av det här, men jag tänkte, varför inte? Kan man ju försöka visa, nu ska vi se här om det bara dyker upp här. Bara. Ska vi se här vad jag ska dela. Ja, nej, där tog jag bara bort delningen. Display settings kanske. Man vill ju ha den här dela hela bilden. Ja, precis. Sorry. Nu så stängde jag av det jättesätt. Ja. Just man får den här dubblera. Ska se vad som dyker upp här. Vad kommer hända? Nu talar vi dramaturgi. Det är jättespännande. Att se, liksom, kommer den här killen göra bort sig totalt nu under liksom, presentationen? Det blir dramatisk musik och ja, man liksom ser mig börja svettas lite. Och ja, nej, men vi får väl helt enkelt strunta i det, tänker jag. Jag kör på ändå. Det är ingen fara. Ja, det blir ju så ibland. Försöker komma. Ja. Ja, nu funkar det ju. Nu funkar det. Kolla. Det är perfekt. Det är precis vad jag vill ha det. Fantastiskt! Ja, det är den här jag tagit upp. Ja, wow! Nu ser ni, det löstes i allting. Nu ska det vara en sån här, liksom, sån här spännande scen nu när jag tar en klunk vatten och pustar ut. Liksom. Mm. Nej, men det här är en gammal artikel från min faktiskt förra arbetsgivare, Metro. Som handlar om att man förbjuder Airbnbs i Tysklands huvudstad Berlin. Och man vill ju veta liksom, hur tar jag mig till ursprungskällan i det här? För att, alltså, tro mig, även om Metro ibland var en bra tidning, det är liksom inte vi som breakar nyheten om att Berlin förbjuder Airbnb, och det vore jättekonstigt också om vi hade gjort det. Men någonting som är praxis i genren, eller i journalistiskt arbete, det är ett så kallat blålänka till det man använt som källa. Och det har man också gjort här. Man har använt formuleringen där skriver The Independent, och praxis i branschen är att man så tidigt som möjligt, helst i första stycket om man liksom utgår från en annan tidning, skriver komma rapporterar X eller komma där skriver eller någonting som Aftonbladet var först med att rapportera, använder man också ibland om man vill vara lite extra snäll mot en tidning. Och man ser då alltså att Metro har använt sig av The Independent här som källa. Så vi kollar igen den här artikeln och liksom ser vad verkar det här vara ursprungskällan? Och det första man gör det är ju förstås då att läsa igenom hela artikeln. Men någonting jag brukar göra när jag vill liksom hitta ursprungsartikeln utifrån på ett så här sätt, det är att kolla, hänvisar de här till en annan artikel i sin tur? Har det blivit liksom ett fall av viskleken? Och ett
bra sätt som jag brukar använda mig av just för att göra det, det är att kolla i citat. De flesta artiklar har ju olika former av citat. Och när man gör rewrite så att säga, då skriver man ofta vem den här personen man citerar säger det här till. Till exempel om jag skriver någonting utifrån en artikel i Expressen, så skriver jag det säger bla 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 till Expressen. Och så ska jag då, om jag följer praxis, länka till Expressen också. Och på så sätt kan man liksom hitta vad är det The Independent i sin tur har använt som ursprungskälla. Och kollar man igenom den här artikeln lite, så vet du nu, så ser man att de hänvisar precis här till The Local. De säger att Berlins Head of Urban Development säger till The Local, bla bla bla. Och då kan man, liksom dra slutsatsen här utifrån det, att The Independent använder sig av The Local som källa. Och då får man ju gå till den artikeln förstås. Och jag tänkte nu utifrån den här artikeln visa lite hur jag brukar göra för att snabbt och översiktligt ge mig själv, eller skapa liksom en bedömning. Vad är det här för sorts sajt? Vad kan den här sajten att lita på? Finns några tydliga röda flaggor på den här sajten, så att säga. Och det brukar jag göra genom att, förutom först då att läsa hela artikeln, kolla liksom några detaljer. Jag brukar försöka kolla när är artikeln publicerad. Oftast så finns ju den informationen under rubriken eller längst ner i artikeln. För att artikeln kan ju vara gammal, och vissa tidningar har ju till och med lagt till såna här, ni vet, man får upp en sån här tool eller en banner där det står att den här artikeln är x år gammal eller liknande, för att man vill undvika att gamla artiklar börjar liksom få spridning igen. Men vi kan då se artikeln är uppenbart gammal, så skulle jag dela den här nu så hade det varit jättekonstigt och jättepinsamt. Men vi vill också veta, verkar det här vara ursprungsartikeln? Verkar det här vara källan till informationen om att Berlin förbjuder Airbnb? Och vi kan ju då se, vem är det den här personen pratar med? Eller personerna de intervjuar pratar med? De hänvisar hela tiden till en he told AFP, in a statement to the AFP och så vidare. Då vet vi ju här att nyhetsbyrån AFP, om man känner till den spontant, är ursprungskällan. Eller så får man googla på det. Men man kan, någonting man kan göra också, det är ju att kolla vem har skrivit artikeln. Och kollar man det så ser man ju också att det är nyhetsbyrån AFP som har skrivit artikeln. Så utifrån den här informationen, det är till AFP som citaten sägs. AFP har bylinen och det hänvisas inte till en ytterligare källa, så kan man dra slutsatsen att nyhetsbyrån AFP är grundinformationen till det här påståendet, så att säga. Men jag brukar också göra lite så här, jag brukar ofta göra en liten sån här koll, vad verkar det här vara för sajt också? För många sajter som är tveksamma eller liksom partiska eller liknande, man märker ganska snabbt på dem att de just är det. Så jag brukar ofta när jag går in då på en sajt, som i det här fallet thelocal.de, kolla vad verkar det här vara för sorts sajt? Verkar det finnas en tydlig politisk vinkling, eller vad heter det nu, verkar det finnas liksom en allsidighet i bevakningen? Och då kan man kolla här. Det verkar vara en sida som publicerar nyheter om Tyskland på engelska, kan man liksom dra slutsatsen. Man hittar inte så många galna rubriker eller liksom såna här överdrivna rubriker eller liknande. Och ja, men det verkar vara liksom en vanlig nyhetssajt. Men man kan ju också förstås ta det extra steget att till exempel googla den här sajten. Så om det finns en Wikipedia-artikel, från de flesta större mediehus finns det ju Wikipedia-artiklar om, där det också finns information om är de här sajterna problematiska? Finns det liksom en problematik kring att de till exempel hittar på nyheter eller liksom har en tydlig politisk bias? Jag brukar också försöka hitta i menyn på sajten
någonting i stil med about us eller who we are eller liknande. För att jag vill veta hur beskriver de sig själva liksom. Och ett bra sätt, det är att till exempel kolla, har de en lista på vilka som arbetar på den här sajten eller liksom är de hemliga med det? Går det att bekräfta att de här personerna finns genom att till exempel googla efter dem? Går det att se om de här sociala medielänkarna faktiskt länkar till de här personerna och så vidare? Och i det här fallet så vet jag att det är inga konstigheter här. Och man kan liksom googla på James Savage och se att han är en journalist. Det här är en korrekt beskrivning av han och vad han gör, så att säga. Men jag kan ju också visa då liksom hur motsatsen ser ut. Trump var ju uppe passande nog, och under 2016 val så blev det ju liksom omtalat just den här stora mängden sajter som drevs från olika länder med extrema budskap och vinklade nyheter. Många drevs från Makedonien till exempel, och de försökte helt enkelt då få ihop massor med pengar och annonsintäkter utifrån liksom artiklar som väldigt tydligt riktade sig mot en viss målgrupp, i det här fallet fanatiska Trump-anhängare. Och gör man liksom en samma översiktlig koll som man precis gjorde på den här sajten, så får man en helt annan bild. En tydligt varningstecken är att de har tydliga värderingar i rubriken, som oh my god, som de har här. De skriver saker i all caps eller med bara versaler. De använder liksom punkt, punkt, punkt. Det finns liksom en tydlig dramatik. Det är liksom clickbaitesrubriker. Man ser liksom här: this 14-year-old is the daughter of not one but two country legends. It's safe to say that she has a gift. Liksom, den här typen av liksom rubriker är ofta liksom en varningsflagg. Men också att det inte finns någon som helst information om vilka det är som driver den här sajten. Det står bara copyright 2016. Det går inte att få tag på någon som helst information om vilka det är som driver den här sajten. Och det finns heller inga tydliga liksom bylines. Det står inte vem som har skrivit artiklarna. Det står bara antingen American News eller Jeff. Det är liksom de två liksom personerna som skriver artiklar. Och man undrar liksom så här, vem är Jeff? Jag har ingen aning om vem Jeff är. Ska jag liksom, kan jag klicka mig in här och se, liksom, kan jag få reda på något mer om Jeff? Ska vi se här och se om vi lär något. Då kan vi se här i URL-fältet att han heter Spencer till exempel här. Det är också liksom ett tydligt varningstecken att det är en påhittad person. Och vi ser heller ingen mer information. Det, liksom är, det går inte att få reda på någonting om den här sajten. Och det här är bara lite såna grundgrejer som jag brukar göra för att ta reda på vilka det är som ligger bakom en sajt. Och det är ju någonting som man gör hela tiden, och ju mer man gör det, desto enklare blir det nästa gång, så att säga. Jag brukar säga att det är lite som ett längst ner. Ja, där. Ja, där. Wow. Det ser lite om hur Mac-skadade vi journalister är som bara håller på och sitter med Mac-datorer hela tiden. Ja, då var vi tillbaka. Men jag brukar också ofta använda mig av bildsökningar när jag granskar artiklar på sociala medier. Och det är någonting som har blivit allt lättare. För 10 år sedan så var det väldigt svårt. Men idag så är det väldigt enkelt att spåra ursprunget till bilder. Och använder man Google Chrome till exempel, som de flesta idag gör, så är det så enkelt att som när man ser en bild, oavsett om det är på Instagram, på de flesta sajter, så kan du bara högerklicka på bilden och välja sök på Google efter den här bilden. I vissa fall så står det bild, kommer upp liksom en liten menyalternativ som heter bild, och sen sök på Google efter den här bilden. Jag kan ju faktiskt visa hur man går tillväga, så att säga. Och det här är också, det har ju pratats lite om AI idag, och ett sånt, och det här är också, där kommer också liksom bildsökningar in som ganska användbara, för att när det är AI-genererade bilder så finns de sällan på andra platser än där de först publicerats, så att säga.
det var ju ett exempel nu för några veckor sedan när det spreds, när förra veckan kanske till och med var, så spreds på en bild där Putin stod på knä inför Kinas president Xi Jinping. Och hade man då bara högerklickat och bildsökt efter den, så hade man ganska snabbt kunnat se att den här bilden är påhittad, så att säga. Och man kan också då använda den för när man vill granska sajter, högerklicka. Och, ja, det heter bildsökning med Google nu för tiden, heter det visst. Men vi högerklickar här då på James Savage och tar bildsökning med Google. För att vi vill veta, har han snott någon annans bild? Är det faktiskt någon som heter James Savage som ser ut så där på riktigt, så att säga? Nu är det lite irriterande, för Google har börjat med något som heter Google Lens istället. De vill att man ska använda något som heter Google Lens som används framförallt för att identifiera kläder och sånt där. Och det är inte så intressant här. Så då får man klicka sig vidare till hitta bildkälla. Och gör vi det, då hittar man då andra platser på internet där den här specifika bilden finns. Och man kan då förhoppningsvis bekräfta att andra sidor publicerat information om att det här är samma James Savage som driver sajten The Local. Och det här går ju i princip att använda på allting. Jag bildsöker i princip allting jag hittar hela tiden. Och det är otroligt användbart. Men det är ju inte alltid så att det bara går att högerklicka. Och det man då kan göra som är att helt enkelt ladda ner bilden eller kopiera länken till bilden. Det vill säga kopiera bildadress brukar jag göra. Alternativt spara bild som. För går man då in på Google Images eller images.google.com. Man kan bara söka efter Google Images också. Så vi ser här. Så finns det då här ett litet en liten kamera där man kan då antingen dra en bild eller ladda upp en fil från sin dator eller då helt enkelt klistra in den länk till bilden man tidigare sparade. Och det funkar då liksom på samma sätt, så att säga. This is all well and good. Men det finns liksom också andra tjänster med liknande syften. Problemet med Google Images är att ja, det finns inte alltid. Bilderna, all information finns inte alltid där. Utan jag brukar tänka att man kan använda olika tjänster till olika sammanhang när man behöver. En tjänst som heter tinai.com fungerar precis likadant som Google Images. Du går in där, laddar upp en bild eller klistrar in länken till en bild. Du kan då sortera efter från äldst till nyast, vilket kan vara väldigt användbart om du vill hitta liksom första instansen av en bild. Du kan också, fast det är kanske lite kontroversiellt numera, använda ryska motsvarigheten till Google Yandex som är väldigt bra på ansiktsigenkänning, nästan läskigt bra. I vissa fall kan du ladda upp bilder på kända personer eller mindre kända personer och hitta andra platser på internet där en bild på samma person förekommer, även om det är en helt annan bild. Jag brukar ofta ibland när jag själv föreläser testa visa dig genom att lägga upp bilder på mig själv. Tyvärr blir det bara barn då som dyker upp. Så att det brukar inte framställa mig som vuxen dagar. Så att då så jag skippar det för nu. En ny sajt också som också finns numera heter searchforfaces.com. Det är en sajt som ser jätteskum ut men gör att du kan ladda upp till exempel en profilbild eller en bild på en person och hitta personens konton på framförallt ryska sociala medier men också på TikTok. Vi använde till exempel den sajten när vi granskade på DN det här så kallade ryska spionparet som nu misstänks för att ha spionerat för Rysslands räkning. Jag laddade upp en bild på dem vi hade och kunde via den här sajten då hitta deras konton på ryska sociala medier. Jätteanvändbart. Men framförallt, men oftast så räcker Google Images till det mesta här. Men det man också kan komma ihåg, det är ju att, som vi var inne på nyss med film, att mycket som idag sprids är just filmer. Oavsett om det är från TikTok, från YouTube, från Vimeo eller från andra sajter. Så jag tänkte också prata lite kort om detta. Mitt första tips när jag ser videoklipp som sprids på webbsidor eller på nätet, det är att försöka hitta
hitta bildens ursprungskälla eller videons ursprungskälla. Är det en YouTube-film eller liknande, då finns det ofta en liten YouTube-logo på olika i ett hörn på videon. Så kan man klicka på den logon och så kommer man in till videon på YouTube. Då kan man få information om när den här videon publicerats, vem har publicerat den och så vidare. Kommer videon däremot till exempel från TikTok, då står det ofta ett litet användarnamn någonstans, även om videon har spridits i flera steg. För TikTok lägger på det som ett så kallat vattenmärke. Så att även om någon delar ett TikTok-klipp på Instagram så finns ofta den här lilla TikTok-stämpeln kvar. Och då kan man hitta ofta liksom källan till en video. Men man får inte glömma bort det, att man kan använda bildsökning även på videoklipp. Vilket jag först blev jättehäpande för ett antal år sedan upptäckte att man kunde göra det här. För att videoklipp består ju trots allt av en massa bilder i rad. Liksom. Så hittar man då bra tydliga delar i en video så kan man ta en skärmdump på det. Använder man Windows så finns det något som heter Windows skärmklippsverktyg i startmenyn. Då kan man ta en liten skärmdump på den här rutan i videon bara och söka med Google eller liknande efter den här bilden och kan då, om man har tur, faktiskt hitta andra platser på internet där den specifika videon då sprids. Amnesty har också gjort ett verktyg som heter YouTube Data Viewer som jag ofta använder. Den har en URL där, men jag brukar bara söka på YouTube Data Viewer. Där klistrar du bara in länken till ett YouTube-klipp och får då en lista på liksom bilder från videon och kan sedan trycka på sök på Google efter de här bilderna. Så det är väldigt användbart att använda sig av. Allting är ju som sagt oftare nu via till exempel TikTok än via YouTube. Och då är det bästa sättet fortfarande att liksom se om det finns någon sån här TikTok-märke med användarnamn någonstans. Men det funkar även att ta skärmdumpar på samma sätt på TikTok-videos. Och det funkar även i många fall om du sitter med mobilen bara och tar skärmdumpen. Så. Men TikTok har ju också ett webbgränssnitt så att säga. Slutligen bara... Oj vad tiden går fort. Så brukar jag också ofta använda mig av internetarkivet som är kanske internets bästa sajt. Och den sparar ju sajter i många fall flera gånger dagligen hur de har sett ut vid specifika tidpunkter. Det är både väldigt intressant som kuriosa att till exempel kolla hur DN, min arbetsgivare, sajt såg ut 1998. Men du kan också via det här hitta i många fall borttagna tweets, borttagna i vissa fall pdf-er och liknande. Genom att gå in här och klistra in en URL där du vet att någonting har funnits. Till exempel en länk till en borttagen tweet, en länk till en artikel du vet att har ändrats eller liknande. Där de har tagit bort och du vill se hur den sett ut tidigare. Jag använder den ofta när jag till exempel vill hitta politikers borttagna tweets. Eller se om ett Twitterkonto tidigare har haft ett annat namn. För att då kan man se om internetarkivet sparat då det här Twitterkontot längre tillbaka i tiden. Och den ser ut så här. Du klistrar in en URL bara. Oj, nu blev det inte den här delad. Åh nej, ska vi se. Det hinner ännu inte med det. Men det är mitt tips att bara gå runt där och kolla liksom internetarkivet. Det är otroligt användbart. Innan jag öppnar upp för frågor bara, så vill jag bara slutligen också tipsa om, för att det är så bra och alla borde veta om det. Det är att använda det så kallade Swish-tricket för att ta reda på vem som äger ett nummer. Varje gång jag blir uppringd av ett nummer jag inte känner till så skriver jag in det numret i Swish och väljer swisha en krona. När jag då ska signera med BankID så står det namnet på personen som äger det här numret. Och på så sätt kan man liksom ta reda på vem det är som äger det här numret. Det är jätteanvändbart och jag använder det väldigt ofta i mitt jobb och kan användas i väldigt många olika sammanhang. Och då med det öppnar jag upp för lite frågor. Där finns också min bok Lögndetektorn som släpptes i slutet av förra året och som jag... tror fortfarande går att köpa. Den är ju knappast på slutsålt. Men den finns i alla fall. Och är det så att ni vill ta del av hela presentationen som slidesen från eller liknande så är det bara att ni skickar mig ett mejl eller så får ni den. Och jag har även liksom mer material om man är intresserad av det. Eller om man har frågor. Tack för mig.
Tack så jättemycket, Hugo. Har ni några frågor? Funderingar? Låt Sebastian springa. Eller så blir ni bara hemma.